Det här är sagan om coolaste katten i det långa landet falukorv. Det här är sagan om killen som gräver runt oss och pratar om Babylon. Han kallas Mr. Han lägger på check innan han sticker. Han är Clint Eastwood. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Ingen lur, ingen brud, han är överallt. Ända från Lund, Göteborg och till Söderman. Han är det räddare i nöden, han är din högra hand. Fattar du honom har räddat din överman. Och där börjar vår saga. Lante tog som fot så han populär. Men han var speciell och de var likadana. Så vissa snackar skit. Ni vet hur Stockholm är. Så en dag ner på stan när han kollade rea. Kommer crewen och skrek typ kolla där rea. Och nu börjar en jack, de var 40 stycken. Under en trapp över en mun. De var hack i hän. Men han var satt för det var cool. Han var Jackie Chan. Så var duckade kulen med kuddebyster. In på Åhléns och en trapp till taket. Ryggen mot stupet och alla runt sig. Så han backar bakåt. Boom, boom, crash, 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 cool. Förstår ni att han aldrig finns där man tror han är. Men alltså kommer han att klara det. Idiot. Han är vart? Han är där. Han är Mr. Cool. Han backar, nu faller han ner. Men han greppar tag i en bit, säger den på den stora jävla ure på väggen. Och tänger den nedåt till kvart över tre. Men det kommer vängarna stort, den svarar nu sjunger mot hjärnet. Det där var nära öga. Nu ska nog jävla dödas. Sju, spring eller dra. Fem, tre, ingen är kvar. Han är en god kille med solbriller på Roskilde. Tjejer, säger, han är player, player. Han leder kärringarna över övergångsställen. Regerar över söder och fjällen. Kom tillbaka nästa vecka samma tid och kanal. Så får du veta hur det gick för snok. Förlåt, ja. Jag menar Mr. Cool. Boom, boom, crash, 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 cool.